Up, cat. Up, cat. Du bestämmer. Serpentin är alltid roligt. Det spelar ingen roll. Konstigt ställe att stanna. Thank you.
Fortsätta. Vad gör du? Är du trött? Ja, det är bara lite kvar nu. Ja. Vad är det, de hoppar? Ja, om du vill. Ja, i skogen nu då. Jag vill inte idag. Bra nu va? Noah.
Huh? Okay. Yeah, that's a song, don't they? What? A song, you think? I mean, like then the airport ties, tell us. Okay.